När det gäller herrarnas 3 mil så gick Torgny Mogren ut bra. Mogren som i säsongens 11:e timme hittat storformen. Men den som redan från start la i högväxeln och visade åt vilket håll det barkade var Thomas Wassberg. Stark och med kraftfulla skridskoskär tog han sig fram och efter 7,5 kilometer var han 35 sekunder före närmaste konkurrent, Torgny Mogren. Ryssarna då, hur hävdade de sig? Ja, svaret på den frågan ger den här bilden. I gul dräkt norrmannen Vegard Ulvang som åkte in 30 sekunder på Alexej Prokhororov. Vladimir Smirnov, en annan av storfavoriterna, hade inte heller någonting att säga till om när det gällde toppstriden. Inte heller Vegard Ulvang hade någon stor dag idag. Ulvang slutade femma. Men 3 milen var helt och hållet Thomas Wassbergs lopp. Han slog fullkomligt knock på världseliten. Här efter 19 kilometer ledde han med nästan 45 sekunder. Torgny Mogren ligger fortfarande tvåa. Men Gunde Svan håller på att komma i kapp. Här har han passerat västtysken Jochen Behle. Gunde har 11 kilometer kvar till mål och frågan är om han ska lyckas åka in Torgny Mogrens knappa försprång. Men Thomas Wassberg vinner överlägset 3 milen, 45 sekunder före Gunde Svan som slår Torgny Mogren med 11 sekunder. Och med den här segern skulle sagan om Sveriges kanske folkkäraste idrottsman vara slut. Nu är det knappast troligt att Wassberg visar sig i tävlingsspåret med världseliten och fler gånger. Nej, det tror jag inte det blir. Det är nog sista det här. Det sa du förra året också? Ja, då var det lite mer osäkert faktiskt än vad det är nu. Nu kommer du i alla fall inte att lova att du ställer upp nästa år? Nej, icke. Jag kommer inte att träna någonting i sommar. Så att, ja, träna kommer jag göra men inte på för att träna för...